Och Carl Lindbom är ju draftad utav Vegas, det är sent draftad och de är nog också rätt nöjda med det de får se av sina adepter. Ja, superlativen räcker inte till för det var helt suveränt, enastående, magnifikt, kallar det vad du vill, så bra var de. Ja, de fokuserar redan på honom. Som räddade Sverige idag. Vi pratade om det här med att ska Sverige låta andra målvakter komma in. Jag är för det där med att har du en målvakt som är i zonen, låt honom spela. Eller heller om det är junior-VM som det är för tjejer, damer, kvinnor som vi kommer att sända om en halv vecka. Ja, men absolut. En annan målvakt, vet vi inte om några har gjort det sämre så. Men glad att Lindbom stod idag, för det var skillnaden för Sverige.